Cambrex är en koncern med verksamhet över hela världen, bland annat i Karlskoga. Företaget är underleverantör till läkemedels- och kemiindustrin och utvecklar processer och tillverkar aktiva läkemedelssubstanser. Kemikalierna kan antingen vara aktiva läkemedelssubstanser eller ingå i andra kemiska steg som krävs för att skapa nya läkemedel. Det farliga avfallet från vår verksamhet kräver speciell hantering. Säkerhet är ett måste. Cambrex och Fortum har samarbetat i många år och i samband med en anbudsförfrågan under hösten 2017 gav vi Cambrex ett heltäckande miljöserviceerbjudande omfattande administration, logistik, behandling, uppföljning och utveckling. Cambrex och Fortum tecknade ett treårigt samarbetsavtal under våren 2018. Och det omfattar omhändertagande av en stor del av deras avfallsströmmar och däribland deras högpotenta avfall. Vi har tidigare haft svårt att hitta avsättning för den del av vårt avfall som innehåller potenta ämnen. Det är inga stora volymer det handlar om, men det kräver hög säkerhet. Vårt krav på sekretess gör att vi inte kan avslöja vad avfallet innehåller. Samtidigt ställer Fortum Waste Solutions krav på vilken typ av avfall det handlar om. I och med samarbetet med Fortum har vi hittat en lösning där de hanterar lösningsmedel och syror från vår verksamhet. För att ta hand om högriskavfall så krävs att alla inblandade i hanteringskedjan har kunskap, kompetens och utrustning att hantera det här avfallet. I det här fallet så samarbetade Fortums teknikavdelning med Cambrex tekniker i att spegla Cambrex lösning på sin anläggning med lösningen på Fortums anläggning så att den skulle bli säker för alla inblandade i hanteringskedjan. Ingenjörer från Cambrex bidrog med erfarenhet och kunskap om säkerhet och materialval när vi byggde upp hanteringslinjen i vår anläggning. Resultatet blev en ny linje vid Fortum som är specialanpassad för Cambrex avfall. Nu finns ett kompatibelt flöde på plats för det komplicerade avfallet från Cambrex. Det här är ett exempel på hur Fortum Recycling and Waste arbetar med säker och effektiv hantering av avfall och material.